Du fick med jakten, va? Ja. Robban? Fick du med jakten? Inte hela jakten. Lite grann på slutet. Precis när han drog ner den. Får se sedan vad det är. Otroligt. Ja, det är ju verkligen. Nu ligger han och stryper impalan där. Ja. På trottoaren. Kan du få inlägg på kameran eller? Jag såg lite ut. Ja, visst. Jag har fotat flera gånger. Han ligger och stryper honom. Det syns jättebra med den här. Ja, vad trevligt. Det var billigt.